Disney Junior presenterar ett Sofia den första magiskt ögonblick. När drakens hem hotas av havsormarna kommer Sofia och Max klara av att beskydda sin ö. Så, det här är den berömda eviga lågan. Drakarna tror att den kommer brinna tills tiden slut. Ja, gissa om de kommer bli förvånade. Flamman, den är borta! Låt det magiska vattnet i evighetsfontänen flöda och för alltid förvandla de flammande bergen till de blöta bergen! Snarare halvdränkta, Sofia. Vår magiska eld är kaputt och vårt vackra hem är förlorat. Vi behöver en plan. Jag säger som det här. Om vi får tillbaks facklan så borde eldarna komma tillbaks. Det skulle ge drakarna en rimlig chans. Vilket paradis! Allt jag hoppades på och mer därtill! Fast en eld brinner fortfarande. Det kan inte stämma. Alla eldarna borde ha släckt. Kom, flickor! En sista eld måste släckas. Hoppas att drakarna kan distrahera showdjuren en stund. Men vad är det som håller den där lågan igång? Okej, vi måste ställa tillbaka den eviga lågan på piedestalen. Där är den! Hjälp mig med den! Det borde inte finnas någon eld kvar! Det kommer alltid att finnas eld och drakar på de flammande bergen. Är lågan tillbaks? Det är inte möjligt! Det är vackert. Jättevackert. Elden är tillbaks. Den vackra regnbågen är ett tecken på vad som kan hända om man sätter ihop vatten och eld. Skulle inte vara bättre att sluta bråka och se vilka fantastiska saker ni skulle kunna åstadkomma tillsammans. Tack vare Sofia och Max snabbtänkthet lärde sig de eldsprutande drakarna och de hala havsormarna att leva tillsammans. Håll utkik efter ännu fler magiska ögonblick och du kan se Sofia den första på Disney Junior.